12.39. När det blåser storm och termometern visar negativ 4 grader Celsius ger beräkningen negativ, positiv 3 multiplicerar negativ 4 dividerar med 2, så det är med 15 den temperatur vi upplever. Så jag skriver den. Jag har 3 multiplicerar med negativ 4 dividerar med 2, så det är med 15. Det är när det är det blåser. Den som vi upplever då. Så negativ 4, vi upplever att det blir negativ 12 dividerat med 2, subtraherat med 15, så har vi negativ 6 dividerat med negativ, subtraherat med 15, så har vi negativ 21 grader Celsius. Det är den som vi upplever. Vilken temperatur ger beräkningen? Den ger 21 grader. Det här är A. Vad är B? Beräkna på samma sätt den temperatur vi upplever i den storm om termometern visar negativ 20. Det måste vara väldigt kallt då. Titta här. B. Så vi har 3 multiplicerar med negativ 20. Dividerar med 2. Subtraherar med 15. Då tar vi negativ 60. Dividerar med 2. Subtraherar med 15. Och då har vi negativ 30, subtraherar med 15. Oj, vad kallt det var, negativ 45 grader Celsius. Och den här ger oss en idé varför ibland det, på vinter eller höst och vår, vi upplever att det kallare än temperatur visar. Det på grund av det blåser. Så är det bara.